Hur stark som helst av oss att göra kärgen. Akta, det blir blött där borta på hans sida. Okej, Han kommer höja, försöka höja tempot här. Akta, det blir blött under. Blött under dig. Rör dig hit då. Där står du torrt. Det har gått 50 sekunder. Andas. Hämta andan. Det är han som blir trött där, inte du. Hämta andan nu. Men David, det här är jobbigt. En till. Han kommer vilja ställa sig upp nu. Förbi. Släng bort hans spel. Släng bort dem. 1:30 har gått, Buster. Buster. Kom igen, David. Hämta andan. Låt han inte se att du är trött. Tre minuter kvar, Buster. Ska vi ha slut på det här? Kom igen nu. Det där är jobbigt. Samma sak igen. Där ja. Släng bort. Passera. Där, slå nu. Låt det hagla över honom idag. 2:30 kvar på den här ronden. Förbi. Snyggt, David. Håll position. Det är bra. Manta. Men när mounten ska komma lätt. Sätt av fotbok. Lätt av för din mount som tänk. Det är 2:10 kvar, Buster. Slå bort honom. Slå bort fötterna. Bra, David. Kom igen, David. Mycket stark. 2 minuter kvar, Buster. Alnaya. 3 minuter. Ja, David. Snyggt. Opposition. Han vill rida ut stormen nu. Kom igen. Nu tar vi avslutar den. Ja, de är jobbiga de nu. 1:40 kvar. Lägg trycket där. Kom igen. Tryck maxen där. Glid över. Glid över. 1:20 kvar, Buster. Stark, David. Du är stark som helst. Det är inga problem för dig. Glid över nu. Nu glider du. Där är jag. Ja. Slå. David. 1 minut kvar nu, Buster. Sen är du orkar, David. Där ja, mycket snyggt, där! Snyggt, David, kom igen! 45 kvar. Ja, vi tror på den där slagen nu. Avsluta, bra David! Avsluta nu, David. Nu är 30 kvar, nu höjer vi tempo. Kom igen, nu blir det en tempoväxling. 30 sekunder kvar nu. Kom igen, David. Tempoväxling, Buster. Action! 20 kvar, Buster.
10 kvar. Kom igen, höj tempot nu. Så slå bara. Slå. Disco, no fuck. Hej, kom. Akta. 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 Akta.